Ja, snyggt. Kan se, jag lägger på mig spöet ifall man behöver ingripa. Nu ska vi se. Helvete, det är trassel på rullen. Ja. Sådan. Nu har
Jävlar! Dra åt helvete! Nej, den är rätt stor. Åh, oh, jävlar alltså. Åh. Oh. Jävlar, helt skakig. Åh, herregud. Åh. Vad sa du? Åh. Åh, herregud. Hur fan ska jag lyckas med det här nu då? Åh, jävlar. Oh. Ja, det kan fan vara riktigt bra. Det kan faktiskt vara. Alltså shit. Han står som en sten just nu i motström. Drar han här neråt så... Jag kommer inte klara han alltså. Du ser, det rör sig inte alltså. Är det jättedjupt? Ja, på den här sidan är det ju relativt djupt. Jag har just nu tur att han inte vände om alltså. För han simmar liksom motström så... Han bara står och tjurar just nu alltså. Så det är perfekt nu under tiden. Är det? Är den så stark? Ja, det är så sitter potten alltså. Det är perfekt när det är rätt så stor fisk. Det är vanliga inbågen här. Ja. Lägg armar. Nu drar han igen. Åh. Jag säger att man är redan blir mjölksyra av mig i alla fall. Ja, det är precis som att sitta i botten alltså. Det är perfekt när det är rätt så stor fisk. Det är van med regnbåge med. Lägg armen så. Så vilar du jävligt mycket på handled. Och... Vad är det för klass på det? Klass 8. Ska vi se. Ja, det blir ju fan skithäftigt alltså. Fy fan vad häftigt. Jag har filmat den också. Ja, du filmar den. Ja, ja. Nej, den. Jävlar. Nej, man. Jag började filma den precis när jag fick den. Så det är inga problem i alla fall att gå i detta. Så här är det. Nej, man. Så det här kan man gå hur lätt som helst. Jävlar, jag slog mot fingret här. Alltså, här kan man gå i här. Nej, inte här i. Men vi kan gå neråt lite. Här vid. Så här är inga problem att gå. Kan vi se om vi kan försöka landa han där det blir lite mindre strömt.
Vad sa du? Ja, första napp och allting, alltså det är ju helt jävla sjukt alltså. Ja, det ska jag... Om jag inte tappar flugan så ska jag visa. En egen bunna. Ja, fan också. Då ska vi se. Jag tror jag stannar typ här någonstans eller... För här kan du gå rakt ut, här. Inga problem, det är inte djupt eller någonting. Så kanske jag kan få honom att dra ner mot dig. Vad sa du? Det är vem med tröttast i skolan. Det är jag. Ska försöka få in den här. Det är jävligt lätt bad att inga länge vägar någonting. Vi ska se, jag försöker gå något här. Jag bara får ta han i hörna. Fan, det var lite svårt. Bara försökt komma liksom bakom honom och... Ja. Jag vet inte riktigt hur, fan. Den är stor. Den är stor alltså. Ja, det är han som bestämmer det. Kan jag säga. Ja, det är det. Det är 100%. Då drar han lite upp sånt igen. Då är det bara hur långt som helst nere där då. Så, amen. Så det är hela den sträckan jag tänkte gått där. Så du kommer lätt liksom förbi där vid vattenröret och skit. Det är jävligt lätt vadat. Det är inga grejer i vägen eller någonting. Nu ska se. Jag försöker få honom åt dig. Varför tar han i honom? Det kan ju vara jävligt svårt. Bara försök komma liksom bakom honom och... Ja. Jag vet inte riktigt hur. Fan. Den är stor alltså. Ska vi se. Nej, han är inte färdig. Åh, min arg. Nej! Nej! Åh, fuck. Nej! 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 Fan! Tog han flugan och tog på det? Flugan är kvar i alla fall. Och krokarna är hela fina.